om livets kärnämnen. Inte ta det mot mig. Jävla stumpe! Ja, då är det blue screen of death då. Nu för mig. Ja, jag har fått någon jäkla trojan i hypofysen tror jag. Det är så när man kör spinhopp i Super Mario till Nintendo DS och så klarar man inte att komma över till andra sidan och faller ner bara i svarta hålet liksom. Vad ska jag göra nu då? Pata, hur är läget Pata? Linus, ser förstörd ut, vad är det liksom? Ja men det är skit alltså. Vad är det som är skit då? Ja, det är ju det att jag hade ju lovat humorhimlen. Och till och med gått ut på forat, vet du. Och säga så att jag skulle föreläsa här idag. Om livets kärnämnen då. Och så gofar du då? Ja, det blir svart. Det blir svart i huvudet. Det är din hjärnan som har fått någon slags felkoppling. Jag vet inte vad. Pata, det är inte första gången du gofar. Jag vet att jag har gopat förut. Men det ordnar sig Pata. Ja, hur ska det kunna göra det? Ja, jag är här för det första. Ja, det vet jag. För det andra så är vi i Norrköping. Ja, det... Kan något gå fel i Norrköping? Nej! Jag känner Norrköping! Redan lite bättre. Ja, det är det. Ja, det är lite gladare. Lite gladare, ja. Fan, skönt. Sen har jag förberett en grej också. Har du förberett dig? Ja, för fan heter det. Jag visste att du skulle gofa nämligen. Det brukar du alltid göra. Så då har jag tänkt, om du tar den här. Det är fusklappar. Ja, okej. Det är inte bara en, det är tusentals. Ja, det är det. Ja, du tar den och så delar du ut den på den sidan. Eller jag tar den sidan så tar du den sidan. Kan du hjälpa mig med det här? Ja, nu hjälper du Pata här, för vi ska ta det här med livets kärnvärden. Och då är det så att du måste så att säga hjälpa till nu. Jag kommer hjälpa till, Pata kommer köra sitt race och ni kör ert race. Och det är så att blåa lappar, det är mitt team och röda... Det är liksom Patas bil. De röda är som vanligt. Här är ju alla kärnvärdena. De står ju uppradade. Jag måste ha en också, för fan. Ta en lapp bara. Jag kan ta någon av er. Är det okej om jag tar det? Han var snäll. Det är bra. Jag måste ju själv ha en fusklapp. Vad ska vi göra med de här då? Vi var ju repeterar. När skulle du köra den där? Det var ju för några minuter sedan jag skulle föreläsa. Jag märker att alla håller på och repeterar lite var och en för sig. Men det gör vi inte, vi repeterar tillsammans. Okej, och det gör vi så här att Pata börjar och så Linus team svarar. Just det. Okej, fattar ni? Ja. Då räknar jag in långsamt först nu då. Lite långsamt. Ja. 1, 2, 3, 4. Rajda. Printa. Sippa. Jorda. Sälda. Kekta. Flama. Fejla. Vorbis. Spittrej. KB. PS. Agro. Kritters. Respawn. Newbie. Fan vad väl! Vi kör på allvar, det är ju massor mer. Men vi kör lite olängd, eller hur? Sjökexet, nu kör vi! Kom igen! Men det här blir KBS. Det är ju inte 320 direkt. Det låter ju inte ens som om Morbis. Det låter ju bra, men det är ju inte 100. Det sjunger inte av diskant eller va? Ja, nej. Då hörde du, det där får du... Stek det där. Steket. Ja. Pata, kolla nu vad han har för kablage där. Är det guldpläterat? Nej, det är inte guldpläterat någonstans. Jag ställer en kasche där bakom. Ja, här är en kasche med guldpläterade interconnect-kablar från Japan. Säg till när du är klar bara så. Jag tror han har gjort tummen upp. Är ni redo igen då? Vi kör igen. Ja, nu kör vi. Jag har fått det inte. Kör vi då. Rajda, sippa, jobba, sända, käfka, flöjba, fejda, formi, fitlej, kd, PS, agro, kritte, respawn, nubi, blu-ray, formi, iPad, Android, kymja, laser, Google, laser, Windows, video, pixel, pricka, fracka, virus, surfa, bona, rada, peka, hora, pizza, vare, riva, göra, pizza, skajpa, måta, forma, fjärna, skola, export, emu, bana, eller, en, två, x, 3, 4,
Take that.